Rolf Lassgård bryter tystnaden, bekräftar nya beslutet i relationen med flickvännen. Vi ska. Det har nu gått över 2 år sedan folkkära skådespelaren Rolf Lassgård meddelade att han och numera exfrun Birgitta skulle gå skilda vägar. Sedan dess har de gått vidare på skilda håll, och stjärnan har dessutom en ny kärlek i hans liv. Nu ger han ett nytt besked om kärleksstatusen idag. I nära 40 år hade Rolf Lassgård och hans exfru Birgitta varit äkta makar. Men i mars 2021 meddelade paret att de tagit det gemensamma beslutet att gå skilda vägar. Sedan dess har det hänt mycket i folkkära skådespelarens liv. Inte nog med att han gått igenom en skilsmässa, så har även Rolf Lassgård flyttat från Gävle där han idag stortrivs. Att få börja om på ny kula var viktigt för stjärnan som såg fram emot en livsförändring efter uppbrottet. När det var dags för skilsmässan, som naturligtvis är en omvälvning i livet, så kan man agera på olika sätt. Det kändes intressant att ta reda på hur den här andra akten skulle se ut, och inte bara ut och jaga direkt, så där manligt. Istället ville jag ta det lugnt och ha tid att låta livet komma till en, har han sagt till Femina. Jag har länge haft en önskan om att bo på landet. I början hade jag också min dotter och barnbarn nära, men nu har de flyttat. Jag vet inte om jag blir kvar här, men det är lockande. Rolf Lassgårds nya flickvän Beatrice. Men det visade sig också att en flytt söderut var inte det enda som hände i Rolf Lassgårds liv. Under premiären av filmen, andra akten, där han spelar huvudrollen tillsammans med Lena Olin, hade Rolf med sig ett fint sällskap. Vid sin sida fanns nämligen hans nya flickvän Beatrice, rapporterade Aftonbladet. Men detaljer kring just sin nya relation har Rolf tidigare varit förtegen om. När han gästade Carina Bergfeldts talkshow tidigare i år öppnade stjärnan upp lite grann om läget med nya flickvännen. Då flickvännen kom på tal var det svårt att inte dra på smilbanden. Jag har träffat någon som betyder väldigt mycket för mig och vi ska undersöka detta i fortsatt lugn och ro, sa han då. Rolf Lassgårds nya kärleksbesked. Och det tycks som om det verkligen rullar på med kärlekslivet. Nyligen gästade Rolf Lassgård Halv tre med Lotta Bromé och berättade då att det går bra med flickvännen. Det är klart att jag är glad. Jag har träffat någon som betyder mycket för mig och vi får se. Vi ska i lugn och ro se var detta kan bära, säger han i programmet. Och att vårda och ta hand om kärleken är någonting som Rolf verkligen satsar på. För Aftonbladet bekräftar skådespelaren att han vill hålla den privat så gott det går. Jag är rädd om den. Så det vill jag hålla lite för mig själv, säger han.